där är fart i den passningen. Då skapar bra. Bra svenskt anfall. Titta, Salomon som kommer igenom. Han kan skjuta här. Är det svensk straff till och med? Ishak faller. Se här, fint svenskt anfall. Larsson, det är bra gjort. Och så fälls Ishak igen. Men då man kan ju släppa det där lite grann så att Salomon som fick sätta dit det. Helt fri i det här läget. Ja. Var lite kylig där då. Ja då. Vi sätter han dit den. 1-0 Sverige. Ja, bra. Emil Salomonsson. Och det var ju skönt. Och vilken avslutning på den här första halvleken. Och vilket fint svenskt anfall som ledde fram till den här straffen. Ja, verkligen jättefint. Och Claesson igen inblandad med sin diagonallöpning från vänsterkanten. Klackar fram Ishak där till straffläget. Och när han fick göra mål i första läget var det skönt att vi sätter dit den igen. Emil. Flera fina svenska anfall i den här matchen. Mm. Säker straff också. Även om den är målvaktens höjd så ska han ut. Och sen har Sebastian Eriksson kommit in istället för lagkamrat Svensson på mittfältet och också Hallberg som har ersatt Bergkrot. Där är bytena. Och bra svensk inledning! Vilken inledning! Melker Hallberg sticker iväg på djupet. Han har inte varit inne mer än en knapp minut. Sen gör han 2-0 för Sverige. Suveränt svenskt anfall. Ja, får man säga. Bra glädje och riktigt, riktigt fint anfall igen. 1-2 tillslag. Bra fart, bra timing. Passning från Rodén. Sitter mitt i steget på Hallberg som inte tvekar utan den är precis där den ska i avslut. Hallberg är så duktig på just de här djupledslöpningarna. Han är en rörlig mittfältare. Tar sig in från kanter och tar spel. Larsson släpper vidare. Ja, och så skäl han bollen. Släpper den fint. Ja, det är bra svenskt anfall och det är 3-0. Det är ett suveränt svenskt anfall som leder fram till första landslagsmålet för Emil Kujovic. Och så skönt för hans del som var så nära i sin första landskamp senast. Ja, precis. Och det kan bli otroligt viktigt faktiskt för det här året. Vem vet? Kan bli joker i EM. Vilken passning där av Lundqvist. Den sitter på läppen. Suverän. Och återigen, matchens lirare så här långt i svenska laget. Claesson som vinner boll och släpper in den på en fin yta till Lundqvist.